Han kunde ringa mig från ingenstans och säga att så här, ja, men nu kommer jag hämta dig, din jävla hora. Du ska få se. Hej och välkomna till Tänk till Talkshow. Mitt namn är Alexander och idag ska vi då prata om våld i nära relationer. Ni alla här för ni har egna erfarenheter av att bli utsatta för våld i en relation. Började våldet på en gång eller hur var det för er? Det var först det psykiska. Han hade nedlåtande kommentarer om min kropp, att jag var ful, att jag hade celluliter på mina ben. Det var mycket så här negativa kommentarer. Han kunde ringa mig från ingenstans och säga att så här, ja, men nu kommer jag hämta dig, din jävla hora. Du ska få se. Liksom. Och sen successivt trappades det upp och blev fysiskt. Och jag tror att det tog ändå ett år för mig tills att det började bli fysiskt och sexuellt våld. Ja, det var samma sak för mig. Det var psykiskt redan från början. Det var allt så här från slut-shaming till fat-shaming, alltså allt möjligt. Så liksom, han var ju ganska så här obsessiv över hur många man har varit med innan och så vidare. Så det blev att man blev kallad hora, äcklig, smutsig, tjock, ful, allt möjligt. Jag tror att för mig så introducerade det sig via sex. Jag var väldigt, väldigt oskuldsfull för jag visste inte vad sex var förrän jag lärde mig i skolan. Han tog min oskuld och hade liksom våldsam sex med mig. Jag trodde det var så det skulle vara. Och sen så var det bara en del av min vardag. Minns du hur du reagerade första gången det hände? Inom sexet, när jag förlorade min oskuld till honom så bara frös jag. Jag kunde inte göra någonting. Och sen så fortsatte det bara. Jag blev besviken på mig själv väldigt mycket. Och det var liksom så här, inte det sättet jag planerade att förlora min oskuld. Direkt efter att det hade skett så bestämde jag mig för att jag ska lämna det här. Det här är inte en sund relation och en man ska inte få bete sig så här mot mig. Och jag tror att det tog ganska hårt på mig för jag har alltid sett mig själv som den här tjejen som bara skulle lämna om någon skulle bete sig så mot mig. Men det var ju inte så enkelt. Det gick inte. Och jag var alldeles för beroende av honom för att liksom ens kunna lämna. Varför gick det inte? Jag var ju rädd. Liksom. Jag var rädd att han skulle döda mig om jag lämnade honom på riktigt. Och jag var rädd att han skulle slå hårdare. Att han skulle våldta mig igen. Och liksom att det skulle bli ännu värre. Så att någonstans kändes det som att det var bättre att bara stanna. Alltså det är ju ganska svårt att lämna för man blir så manipulerad. Och att han är ju den enda människan i ens liv. Första gången han slog mig var vi liksom så här, vi hade bråkat och då jag bara satt tyst. Jag typ kunde inte reagera eller göra någonting åt det. Och jag hade sagt att jag ska lämna flera gånger. Men som sagt, han var ju den enda personen i mitt liv. Så då blev det ju, men han ber om ursäkt, han älskar mig, jag är kvar. Så fortsätter det så. Det var fint i perioder. Och han kunde vara liksom jättesnäll mot mig och jättefin mot mig. Men sen så var det här drastiska som successivt gick till att han blev aggressiv och blev arg och blev liksom läskig. Och det var en väldigt snabb övergång. Och det kunde vara att jag skrev ett sms en kväll att så här, men vad tråkigt att du inte kan prata ikväll. Och att han blev superarg då och kunde ta bilen direkt till mig och liksom, bli våldsam. För att han blev så arg på mig för att han tyckte då att jag skulle respektera hans tid. Att så här, okej, jag kunde inte skriva till dig, fattar du inte den jävla hora liksom. Det gick så fort i svängarna så att jag visste aldrig, så här, kommer han vakna arg idag? Kommer han vakna ledsen idag? Kommer han vakna glad idag? Just man glorifierar väldigt mycket de bra stunderna. Även om det är så mycket dåligt och så lite bra. Men man håller verkligen fast i det där lilla bra. Men vad brukar de säga under de här bra stunderna då? Alltså de kunde ju få en att känna sig som att man var the only girl in the world. Alltså man var det bästa, alltså, tyvärr. Det var liksom som att man alltid tänkte vi kan gå tillbaka till där vi en gång var. Exakt. Att man tänker att om vi bara jobbar på vår relation så kommer det bli så. Och om jag bara gör så här den här gången, om jag bara är lite snällare, om jag bara tänker på det här nästa gång, då kanske inte det här sker och då kanske vi kommer tillbaka till det där vi hade. Men vad sa de efter de var våldsamma? Förlåt, jag ska aldrig göra det igen. Jag älskar dig. Det där är allt jag ska aldrig göra igen. Ja, alltid. Alltså i början trodde man ju på det. Alltså de 2-3 första gångerna. Sen blir det så här bara, okej. Ja, och så här, som sagt, alltså det är ofta väldigt manipulativt. Och så här, den killen jag var tillsammans med, han var extremt bra på att vara manipulativ. Så att ena sekunden kunde han vara jättekärleksfull. Och sen så våldtog han mig. Och sen så var han jättearg på mig och sen så älskade han mig jättemycket. Och så kunde han ligga och gråta en hel dag för att han tyckte så mycket om mig. Men nu i efterhand,
Vad skulle ni säga var de första varningssignalerna? Alltså kontrollbehov, tror jag. Kontrollbehov. Mycket kontroll. Kontrollbehov och lögner. Ja. Och liksom så här, ja, alltså alla sorts kontrollbehov som finns. Typ. Men dels från så här, vilka man fick vara med, vad man hade på sig, vilka man skrev med, ens kompisar, vad man var. Vad man gjorde på sociala medier. Alltså man kände sig inte direkt fri, man kände sig kontrollerad. Men alltså man trodde det var på grund av att den personen älskade den. Så man tog en blind eye till det hela. Ja, exakt. Det blev så dubbelt liksom. Och sen så tror jag var så ung, så för mig var det också så här, jag visste inte riktigt hur en relation skulle se ut så att jag trodde ju liksom att han hade rätt till det han gjorde och att så här, det var helt rimligt det han utsatte mig för. Men det är samma här. Jag tänkte typ så här att jag tänkte att han visade sin kärlek för mig genom att jag är bara hans. Jag får bara vara fin för honom, jag får bara prata med honom, jag kopplade hans kärlek till hur mycket han kontrollerade mig. Och jag tänkte så här, ja, men det är kärlek för det är så det är. För just samma sak för mig. Jag hade alltså det var mitt första förhållande, min första kärlek, min första allt. Så jag hade ingenting att jämföra med. Så det var exakt samma så här, kontrollbeteende. Men för mig var det mer så här, alltså det var ganska glorifierat då att man skulle ha så här, en pojkvän som var lite svartsjuk för det betyder att den älskade dig och sånt. Så det, alltså man tänkte inte att det var riktigt fel i början förrän man typ började diskutera det med ens vänner. För min del så var det väldigt mycket så här, ja men det är så killar ska vara. Ja men någonstans jag trodde att han ägde mig. Och jag satte alla mina behov liksom, efter vad han tyckte och vad han ville. Det var det här året jag typ fattade att det inte skulle vara så. För så här, eftersom jag var så när jag var liten så har jag alltid tänkt typ, i mina nästa förhållanden att ja, men det är liksom så det ska vara. Vad finns det fler för varningssignaler? Men typ så här, hur mycket delar han med sig om sitt liv och sina vänner och sin familj och hur mycket lägger han sig i mitt? Är han liksom kriminell? För det var i mitt fall. Hålla på med droger och sånt där. Och det var en stor så röd flagga som jag där och då tyckte var lite coolt och såg upp till och var så här, wow, han ska beskydda mig. Men sen tänker jag isolering. Det är ju väldigt vanligt. Alltså, det börjar med att så här, jag inte fick ha killkompisar. Och sen så fick jag inte ha tjejkompisar. Och sen så fick jag inte ens prata med min syster. Så jag tror att det gick också ganska fort. Och jag tror att jag hann inte riktigt med att reagera på vad som hände. Och ja, det var väldigt mycket manipulation för mig med. Alltså det var ju förstås inga killvänner. Och sen så blev det så här, ja, du får inte vara mina bästa vänner. Och det var så han skulle kontrollera, han skulle ha alla mina så här lösenord för att så här, se att jag verkligen hade tagit bort alla. Okay. Så det var ju ganska svårt, så man kände sig ensam, man fick inte vara med sina vänner och så. Till slut var han på riktigt den enda jag hade. Så den enda jag kunde vända mig med mina problem och ensamhet jag kände var honom. Så till slut jag blev beroende. Han manipulerade mig tills han var den jag hade. Och hela mitt liv var liksom så. Så jag hade ingen att prata med. Jag hade ingen att umgås med förutom honom. När jag kollar tillbaka visste han exakt vad han höll på med. Det som jag har tänkt på mycket efteråt är att så här, när jag gick ur den här relationen och äntligen lyckades liksom komma ur allting, då visste jag inte vem jag var. Jag hade ingen koll på vad jag tyckte om, vilka jag ville vara med, vad mina intressen var. För att allting hade kretsat kring vår relation och kring hur han ville att jag skulle vara. Så att jag var ingen alls. Så att komma ut när man är 18 år och bara, vem är jag? Alltså, så jag hade noll koll. Jag tänkte vi går vidare till en tittarfråga. Hur vet man var gränsen för psykisk våld går? Jag vet inte, jag har bara fortfarande svårt att hitta den gränsen. Men jag skulle säga att om man känner att om jag är tillsammans med någon och den gör någonting som gör mig ledsen eller upprörd eller någonting och jag inte känner mig bekväm att säga det och att den tar vara på mina känslor för vad de är och bemöter dem på ett bra sätt, då är det fel. Var den är. Och att om man inte har ett sånt förtroende och en relation man kan prata om sånt, så tror jag inte det är liksom en bra relation alls. Alltså för mig var det så här, jag kände ganska tidigt att jag nådde min gräns, för det var väldigt så mycket. Jag kände mig kontrollerad, jag var inte mig själv längre, jag hade inte mina vänner. Alltså jag verkligen, som att jag hade raderats. Så jag nådde min gräns, men jag tänkte fortfarande så här, men han älskar mig. Alltså jag var ju fast i det fortfarande. Så det tog ju en lång tid efter gränsen tills jag verkligen bara lämnade. Hur brukade de bete sig framför era kompisar? Alltså han träffar ju bara mina vänner en gång varje vän. Och då blev det så här, han gillar ju inte dem. Han träffade mina föräldrar en gång och då var det så han satte på en fasad som att han var världens bästa kille. Mina föräldrar älskade honom. Han var jättefin mot dem. Han fick ju dem att tro att han var
en svärmors dröm. Liksom. Men så fort dörren stängdes så var han ju en helt annan person mot mig. Han avskydde mina vänner och ville ju som sagt isolera mig. Men samtidigt så var det ibland liksom så här, du får inte prata med dem. Alltså så var väldigt, markerade mig. Men ibland kunde jag bara vara kompis. Ibland så gjorde han narr av mig framför mina vänner och framför min klass. Alltså sådana där saker. Så det var väldigt så här, jag förstod aldrig vad jag hade honom. Hur ofta var de våldsamma? När det väl trappades upp då tror jag att det blev mer tätare och tätare. Så första året så var det egentligen inte jättemycket fysisk våld. Men ju mer tiden gick och ju mer jag började göra motstånd och jag kanske gick på den där festen som han sa att jag inte fick gå på, då blev det värre och värre. Vad säger ni andra? Ja, för mig var det så att det var ingenting i början. Så här. Men det blev ju mer sen. Och då, alltså det var ju att jag också gick emot och gjorde mer som jag sa. Och då blev det så här bara, jag får en örfil för att jag sa emot eller något sånt. För mig så gick det mer, det började väldigt fort. Och sen så var det liksom så här rätt ofta. En gång så tog det en lång paus. Vi bröt helt kontakten så kom det tillbaka igen. Han kom in på lektionen. Han tog mig ur och till badrummet på skolan och slog mig. För den här pausen och vad jag hade gjort under den här pausen och våldtog mig. Och det var sista gången vi sågs. Får jag bara fråga, visste du då liksom vad han utsatte dig för? Förstod du då hur illa du var? Jag hade lärt mig under den pausen begreppet våldtäkt. Och då förstod jag det. Men jag trodde fortfarande att våld är liksom en del i en relation. Och när jag såg honom komma in i det rummet så visste jag vad som skulle hända och jag var rädd och jag ville inte att det skulle hända. Alltså i början berättade jag liksom allt till min syster och mina närmsta vänner. Men sen blev det, han bara, du får inte säga till någon, det här är ju vårt förhållande, ingen har ju någonting med det att göra. Då blev det att jag slutade prata med mina vänner om det och sen till slut ta bort mina vänner överallt. Alltså jag kommer från en kristen familj. Så dels, det var en ganska stor anledning till att så här, det var inte någonting man pratade om. Och också det här sexuella våldet var ju väldigt hysch-hysch. Det är inte någonting man tog upp liksom med sina föräldrar eller människor i ens närhet. Och sen hade jag inga vuxna riktigt som jag litade på. Så att jag vågade ju liksom inte riktigt ta upp det här med någon i min närhet. För att det kändes också som att allting var mitt fel. Och han fick ju mig att tro också att allting var mitt fel. Min relation pågick lite mindre än ett år bara. Men jag var väldigt liten och jag fattade inte någonting. Så eftersom jag inte fattade någonting så sa jag ingenting. Mina föräldrar fattade att jag mådde dåligt. Det såg de ju på mig. Men alltså, som jag är mest tacksam för är mina bästa vänner. Alltså, efter jag hade tagit bort dem överallt, då gick de till mina föräldrar och berättade allt som jag sagt om förhållandet och allting. Så då blev det så här, de hjälpte mig ut det. Wow. Ja, fina vänner verkligen. Jag kommer ihåg en annan gång som någon som fattade. Och det var, när man var liten så man gick så här till skolsystern och kollade. Typ så här, skulle man kolla om ryggen växte rakt. Hälsokontroll. Exakt, hälsokontroll. Så jag gick dit så där jag hade tid. Så de kollade min rygg. Och sen så ser skolsköterskan att jag har blåmärken. Och hon frågade mig så här, jag ser att du har blåmärken. Hur är din familjesituation? Och jag var så äckligt manipulerad där och då. Så jag minns att där skyllde jag på min pappa istället för att skylla på den här killen. Som tur så blev jag inte kontaktad. Och ingenting hände med min pappa och så. Men det visar också på hur otroligt manipulerad jag var. Vad finns det fler för ursäkter ni använt? I samband med att någon kanske har misstänkt något eller märkt något? Eller? Alltså, jag brukade bara säga att allting var bra. Alltså, sen de bara, men vi vet ju att det inte är bra. Jag bara, jo, allt är bra. Alltså, jag försökte liksom få folk att tro att allting var perfekt. Mm. Ja, man målade upp en perfekta bilden på dem. Vad önskar ni mer att andra hade gjort? Fråga en extra gång hur jag mår. Det är vanligt att man är så här, men hur mår du? Eller, alltså så till sina vänner. Men sätt dig ner och fråga hur mår du i den här relationen. Och jag tror att hade fler bara gjort det så hade man vågat berätta. Kristina, vad hade du behövt mer av? Ja, det är mer att vännerna frågar mer en extra gång bara hur mår du? För då blir det så enklare. Okej, första gången kanske man säger ja, men jag är helt okej. Och sen så blir det så här bara, nej jag är faktiskt inte okej. Och då kan man berätta mer om hur man mår och så. Mm. Folk frågade hur jag mådde, men just för mig och i min situation så funkar inte det. För att ingenting fick mig, för jag förstod inte själv. Så jag tror i min situation så skulle det vara bättre att i förebyggande syfte att jag fick lära mig tidigare hur en relation ska se ut. Att när jag fick reda på vad sex var, att de berättade liksom så här om relationer och om våld i relationer.
Och där tänker jag att så här, förebyggande insatser är ju superviktiga. Och att så här, det behöver man ju göra redan från att man är liten och liksom kanske lära ut i skolan. Alltså bara det här med att det heter våldtäkt. Hur ska man veta att det inte behöver vara våld för att det var en våldtäkt? Det räcker med att det inte är samtycke. Vad skulle ni säga är det värsta era ex har gjort? Konstigt nog, så typ, i alla fall för mig, så väljer inte jag där liksom typ det smärtsammaste eller liksom så här, där det faktiskt alltså fysiskt gjorde ondast. Utan för mig var det när han tvingade mig att göra en abort. Okay. Och det för mig, som kommer från en kristen familj och har det på sina axlar. Liksom jag idag, alltså så här, jag är liksom för abort och så. Men jag där var uppväxt med att det är ett mord. Och att ha det på sitt samvete. Och det var liksom någonting inte jag kunde klara av då. Mitt värsta var ju att när jag kom på att han var otrogen. Och sen var det... Hur kom du på det? Ja, han hade glömt... Okej, det låter jättetoxic. Men han tvingade mig att dela sin plats. Och då Platsinfo på mobilen. Och då hade han gjort samma sak till mig. Men han hade glömt stänga av sin. Och då kollade jag och då skrev han bara, men jag är hemma nu. Så ser jag att han är på ett hotell. Och då åkte jag till hotellet. Och så typ catchade det. Och det slutade då med att han spelade offer, skyllde allt på mig och tvingade mig ha sex med honom. Efter att du hade tagit han på bargärning? Alltså det var lite liknande för mig. Dels var det ju, alltså våld var ju alltid värst och liksom det sexuella våldet. Men jag tänker just på en specifik händelse så delade han en bild på mig på sin Instagram, en nakenbild på mig. Det var liksom droppen tror jag för mig. Och det var också efter att vi hade gjort slut. Så det var lite som så här hämnd för det som hade hänt. Och han fick väldigt mycket respekt från liksom sina vänner, sin familj. Hans syster kommenterade till och med så här, ja, bror typ. Ja, exakt. Och han skrev också under bilden så här, Photoshop queen, att jag hade photoshopat bilden och att han hade legat med min bästa vän och att jag skulle sakna hans kuk, hade han skrivit. Så det var också liksom ett svek i sig. Sen var det liksom kanske inte det värsta han gjorde mot mig. Men det var också en så här händelse som jag verkligen har lidit av och haft svårt att släppa. För att det har verkligen varit liksom, det var så tufft för det delades med så många andra också. Det var inte bara mellan han och mig. Hur kände du när det hände då? Alltså jag blev extremt arg och besviken för jag tror att jag hade aldrig förstått att han skulle kunna gå så långt. Och absolut så tänkte jag så här, ja, men han kan vara aggressiv mot mig när vi är själva, han kan våldta mig när vi är själva, men han kan inte dela det här till så många människor. Så att jag blev extremt chockad också. Men det hela slutade med att min mamma åkte till den baren som han var på och skällde ut honom. Så att det fick ändå ett fint avslut på sätt och vis. Men, tog han ner bilden sen då? Ja, och la upp en ursäkt. Men det var också på grund av att min mamma tvingade honom att lägga ut en ursäkt. Ja, det var nog det värsta för att det var ändå, ja, som sagt, det var så många som såg. Och så många som stöttade honom också. Det var inte någon som kommenterade typ så här, men gud vad fan håller du på med? Det är ju också brottsligt att lägga ut en sån där bild. Ja, men det var inte det då. Det var många år sedan. Så det var inte så, alltså, jag hamnade mellan 2 generationer då de här lagarna inte riktigt fanns. Jag gick ju till polisen, men det fanns ju inte riktigt någonting man kunde göra då. Men idag så hade det ju antagligen blivit mer rättsliga åtgärder. Nu när ni ser tillbaka på alla de här händelserna, när önskar ni att ni hade lämnat? Alltså redan när han först började att jag skulle rensa mina följare, dela min plats och typ jag får inte gå ut och festa och sånt. Ja, det önskar jag att vi aldrig hade sett. Men det går väl inte riktigt att ta tillbaks. Men ja, samma som dig, att så här, direkt när man märkte att någonting var lite fel. Också, det började med att allting var lite för bra. Och jag tror också att så här, det gjorde ju att det blev konstigt när allting blev så himla dåligt. Så att direkt när man liksom märker att så här, nu är det någonting som är fel, nu är det lite kontrollerande, lite isolation, agera och bryt. För det är verkligen så viktigt att hålla koll på red flags. Fort du ser den, alltså, det kommer ju bara bli värre, så då ska man egentligen lämna. Så hur lyckades ni till slut lämna? Ja, det var ju tack vare mina vänner. Och då blev det så här bara, ja, men jag klarar inte mer av detta. Han behandlar mig dåligt, han är otrogen. Jag är ledsen hela tiden. Jag har ingen relation med mina vänner. Varför ska jag ha kvar någonting som bara får mig att må dåligt och typ destroys me? För min del så var det att jag till slut vågade berätta för min syster och min mamma. Och när man har berättat för familj så är det ju svårt att ta tillbaks.
Har du sagt någonting så kan du inte riktigt gå tillbaka. Så det var så här, jag var på en resa i Grekland och så gick vi en promenad och jag kommer ihåg att min mamma var så här, men Lina, det känns inte riktigt som att du är närvarande nu. Vart är du? Liksom. Och då hade han också hackat min mobil och läst alla mina anteckningar och sådär. Och jag kommer ihåg att jag mådde liksom jättedåligt. Och ni vet när man är på en resa, man har människor omkring sig. Det gick inte att vara tyst längre. Så att då var jag bara tvungen att spotta ut allting. Det bara brast. Ja, exakt. Det bara brast. Och jag minns verkligen den promenaden. Att det var så, jag bara sa allt. Hur kändes det efteråt liksom att bara få ut det? Ärligt talat så var det lite jobbigt. Det var inte bara den här, alltså så här lättnaden. Utan det var också att jag kände att så här, men shit, nu kan jag ju aldrig gå tillbaka. Och att jag visste vad jag hade att vänta mig hemma. Att så här, jag har ingen annan än honom. Jag har inga vänner. Jag har ingen att komma hem till. Och då blev det också så här läskigt. Så det var inte bara en lättnad. Vilket man kan tro att så här, ja, men nu fick jag säga allting. Nu var det en lättnad. Men jag var också rädd. Och också rädd för honom. Att så här, vad ska jag göra när jag kommer hem? Kommer jag kunna bibehålla det här? Kommer jag kunna lämna honom ens rent? Liksom? Hur var det för dig, Felicia? Det var typ så här familjerådgivning, för jag kom dit gråtandes efter ett bråk. Och jag bara kände att jag behövde verkligen prata med någon. Så jag pratade med någon där som bara såg liksom 14-årig flicka bara gråta. Som sen gjorde en polisanmälan. Och jag fick honom fälld. Du fick honom fälld? Ja, faktiskt. Så Hur kändes det? jag fick det bekräftat att min upplevelse var sann. Och att allt jag gick igenom var sant och att det var fel. Och att det inte var mitt fel. Och jag behövde höra det och jag behövde få det liksom på ett papper. För att jag själv skulle tro det. Även fast det inte ska vara så. Så Det blir en upprättelse i sig. Exakt. Av någon anledning så trodde inte jag mig själv förrän han blev fälld. Och det behövde jag verkligen. Slutligen, vad har ni för råd till de som lyssnar på det här och känner igen sig i era historier? Gå och prata med någon om det. Det är jätteviktigt. Lyssna på varningssignalerna. Jag får prestationsångest. Det är aldrig ditt fel när du är utsatt för våld. Oavsett vad du har gjort eller hur du har betett dig. Det är aldrig ditt fel när du blir utsatt. Tack för att ni var med. Blir du utsatt för våld i en nära relation så finns det hjälp att få. Kontakta BRIS, Kvinnofridslinjen eller polisen för att ställa frågor eller anmäla direkt. Vi kommer också ha länkar här nere i beskrivningen till andra ställen du kan vända dig till. Tack till er som har tittat eller lyssnat. Ha det bra. Hej då.